do. Hello. Vi är inte träning idag, va? Nej. Du får gå ut och springa 5 kilometer. Helt sjukt att jag ska matcha på samma dag. 2 matcher på samma dag. Ska du det? Var det sant det där att du skulle, eller var det fel? Ja, jag vet inte. Men jag ska spela på båda matcherna, jag vet jag i alla fall. How you doing? Men hur fan kan ni? Du lägger inte upp i laget istället, så... Men bygg då, gubbjävel! Vi kan bara dyra stan. Jag dör, baby! Men jag är inte så Jag sitter inte ens där! Jag vet inte, jag har testat honom. Men jag vet inte om det finns just nu. Jag fick båda, what the fuck? Simma, jag knockade någon mer! Annars vet jag så där kommer du på att jag nej! Nej! Skit inte på lilla Noel nu. Jag vill inte bli skjuten. Han är ruskigt bra. Leave me alone! Så egentligen bara kanske... Jag har ingen aning. Men jag tycker det är Det är lika mycket kärlek såhär. Han skrev det man skriver. Han har 50 kronor. Han spelar i gymnas. Så han
Lightsaber är sin första vapen. Ja, Olof, de har rätt lätt att hitta. Ja, jag menar. Fy fan. Jag får inte dem i varandra, kanske. Mm-hmm. Jag hör lite svårstycken. Klockan. Nice. Gärna för också. Bakom, påsan. A, I. Ja, det gör jag inte. Men jag var tvungen när han kom bakom. Ja, jag vet. Jag taggade 64 och 30. Ja, det är någon i huset där. Ja. Han är där. Oh my god, okej. Okay. Jag kommer ha stivit från ingenstans. Jag stod och fixade mitt inventory, men no. Hallå, jag vill helt enkelt bli kill för mig. Ja. Nej, det där var ju en kill-team. Jo, jag taggade han fan 67 på åpen. Jag taggade han också. Kan jag få shotgun? Ja. Det var en HS. Ja, men då var inte min shotgun. Han hade ju 3 uppe. Och det kommer han bort. Ja, men åh, då taggade han 33 3 gånger. Ja. Andra killstyr. Jag har också blivit killstyrat 2 gånger. Nu orkar inte jag höra ordet killstyr längre, vad fan. Det är det värsta jag vet med skåds alltså. Ja, jag känner. Jag bryr mig inte. Det är därför jag hatar att köra skåds. Jag bryr mig inte om kills jättemycket överhuvudtaget. När man kör skåds, alltså med killstyr och sånt. Så länge squadden får mycket kills. Vad fan är det? Vad är det för jävla... Belott? Ja, det var det var någon som blev rebootat. Nu hör jag lite henchmans. Förlåt? Ja, det här ligger 2 stycken Kylo Ren slott. Jag har ett sånt. Vop! Vop! Det var ingen som sköt. Vop! Det var ingen som sköt. Nu fan dog jag. Minas drömgan dog då. Nej, jag har sköt. Vi fan inte. Det såg jag inte. Det kom någon här. Ja, men jag kunde inte se vad han var. Men jag hörde inte att det var skott. Jag mörde det. Aj, det där vet jag inte. Ja.
What? Vad i helskuttan om dubbel 28 med samtidigt? Jävla fysiga åsar. Jag är henchman, alltså. Vad är det? Eller kan du ta mitt ut innan du revivar, Olof? Jag kommer dö. Ja. Han har valt att inte taget. Han har tagit min loot. Okej, den var den. Alltså, jag kommer fan gå in på FIFA igen. Fille? Mm. Hålla, så ska du också gå in på FIFA eller? Mm. Ja, då går jag in på en short. Eller så kan vi köra du och skriva. Eller det är ju därför du skulle skaffa FIFA 20. Men han skaffar ju 21 istället alltså. Ja, det funkar lite bra. Då får vi bara på Olof och Filipen. Eller Filipen. Nej, det är ju Filip jag menar. Ja, jag vet jag tar fin. Jag tänkte att det är fin. Ja, Fille, det är bara att droppa massa ammo. Ja, okej. Okay. Vi ser mycket ammo har. Ja, 46, 500 och 450. Ja, droppa Fille. Nej, men är det som droppa. Sprutar med minigan? Din... Jag pappa. Ja. Ja. Vad är du minigan, henchman? Ja. Ah, jag fick bara denna. Min gamla AR. Ja, man får mindre matt ifall man vet hur det slår sen när de är lossade. Kommer på mig. Fille, hallå, jag har 30 AR ammo. Ja, jag har 130. Jag behöver. Damn! Fille, AR ammo. AR ammo. Jag fan hade tjockan ammo, jag har fan inga. Jag har fem tjockan ammo. Ah, what the fuck? No, ingen har tagit valt det. Ah. Jag vill köra mycket. Oj, så. Ja. I know it. Ja, men ni är ju här. Åh, kärre. Vem förstörde dem? Alltså Anton, skulle du ha tjockan ammo här uppe? Annars ska jag ta dem. Ja, gärna. Yes. Jag råkar ta dem. Men kan du, Fille, kan du droppa till mig? Jag har fan inga. Men du fick ju upp tjockan ammo. Men vad fan, jag har sju. Ja, nu har jag jättelite. Tack, nu har jag 12. Det är lite en sötskrifterna. Nu kör jag fan med nida. Ja fan, jag håller i flopper som ett kit istället för bandet på suken. Hej då Olof! Hej Olof, de pushar dig här borta! En ny landar! Den landar här uppe! Här uppe! Då har vi hajt! Åh, crap! Jag har ett HP! Snälla döda Anton, nu blir jag lite. Oj, sant. Vänta, nu kommer jag ner till honom. Nu vill jag försöka låta... Ja, nu... Knockar det fyr. Knockar jag? Ja, du fick ändå en kill, bra. Men du dödade ett av honom. Du låg honom. Nej, det var Filip som dödade honom, tror jag. Eller? Nej, ingen gjorde han då. Ingen dödade han när du låg. Jaha. Åh, död! Jävla drangen! Jag menar, det är det bästa vapen på spelet.
valt en sån medium bullet. Alltså har du med? Ja, hörni, nu tar vi hel... Jag har med, jag floppers också. Men jag ska bara få med det, sen drar vi. Men ta det helikoptern. Jag ska nu göra det, Jukka. Så jag sätter mig och kommer snart. Gör det race i fart, Fille. Ja. Jag vet inte varför jag inte använder det, bara att jag är dålig. Men det var ett sånt här vapen ett tag liksom som man hatade när andra folk använde det, så därför använde man det inte själv typ. Lite så var det ju med meningen och Rocket då, kanske ett taget. Nej, folk! Men nu använder ju allt meningen. Är du säker på att det inte är henchmen? Nej, det är folk. Nej, Tope. Shakedown. Och så blev Kisel en tredje gång. Ja, men vad? Jag kunde inte shakedown honom nu. Ja, det är ju ett andra Kisel eller tredje. Någon finishade honom när jag shakedownade. Ja, det var nog jag. Ja, det var jag. Eller jag vet inte. Det var Noel eller jag. Jag tror det var båda. Ja, båda. Fast bara som honom. Fan, men jag hade kunnat ta... Vänta, hur har jag fått tre kills? Jag trodde jag bara hade typ en. Ja, just den i Fille sitter ju den helikoptern. Ja, sju kills. Vi går till Misty. Skoja bara. Jävlar vad Ja, jag kom på det nu alltså. Det ligger loot där, Olof. Det kan vara någon där. Nej, men jag tror inte det. I så fall kommer de komma in i cirkeln snart då. Bara kör runt och letar. Det är någon som simmar här. Ja, det är det. Taggan, Tracken. Taggan. Ja. Vi checkar honom, checkar honom. Nej, men vad? Det finns jag nog. Jävlar. Nu ska jag vara pilot. Han måste ju flyga sin lossfärd. Det är alltså sjukt idag. Och den är nedanför. Oh my lord. Jag är nedanför. Jag är nedanför. Jag är nedanför. Är det någon som har medkit? Ja, jag har det. Och här ligger ett. Nej, inte igen. Alltså det är fan fjärde killkillen alltså. Jag orkar inte. Jag har inte hunnit, jag har knappt hunnit skala. Det är lite roligt. Nej. Jag har inte ens skjuta. Ja men aj. Nej, jag skjuter inte. Ni blandar. Vi landar på toppen här bara. Baft. Big. Ja, jag kan inte göra det nu. Jag kan inte äta nu. Jag går och tar droppet. Han har 99 kil. Ja. Ja, den är... Nej, hur är det inte flyga nu? Jag tror jag så. Ja, jag ser dem, de är där nere. Jaha, ja, ni kan ju vinna den faktiskt. Jag gick till droppet. Jag lägger nästan ryggen. Han är god rappla igen. Vi ska inte pusha dem direkt. Vi får bara lite... Jag launchpaddar till er alltså. Åh, jag är headshot honom. Han är så låg i kyl. Då, snälla, för jag har gjort han jättelåg. Vad gör man? Han har... Eller vem?
mat. Han som var där nere vid stranden hade kyl nog. Ja, han sitter upp och hylar. Ja, men då var det inte han jag sköt på, det var någon annan. Nej, för han där nere hade inte kyl när jag sköt på. Ja, då var det en till. Jo. Nej, Olof, det var han som hade kyl. Det var inte han jag menade för att det. Vad fan, då hade jag kunnat ta åt den killen. Jag vill inte killstila dig så jag släppte. Slutade skjuta. Aj, jag tror inte att det var han i alla fall. Tagga han 27 på kilen. Tagga han 2x30. Han är låg som en... jag vet inte vad jag ska jämföra med. Som en punk, nej. Nej. I och för sig, de har lite lågt HP. Åh, jäklar! Jag slåkar han också. Ja, man önskar ju bara att man fick en kill. Men det var jag som dödade. Var det? Ja. Ja. Det var ingen kill. Nej, jag botar dem. Vänta, det är någon som bygger. Oj, klonkar han 70. Vad gör du? Tagga en. Är de går bara han är så låg. Knockar den. Jävlar, vann vi. Ja. Vet du vad jag fick? Ni kollar tryck på tryckan. Fyra fick jag. Två bara. Nej, jag fick en. Jag fick en, va? Jag hade två assister. Jag hade sju assister! Men det var... Men det var... Hörni. Jag hade fyra. Anton, hur många har du? Jag har fem. Okej, då är det 9 och sen 11. Då är det... Jag hade två assister. 20! Och ja, då är det 20. Och Filip hade typ 3. 23 bomben! Ja, YouTube!